Emily, vad är det som händer? Okej. Time to kick some ass and chew bubble gum. But I'm all out of gum. Duke Nukem, 3D. It hurts to be you. Good, Eric. Felix. Julia. Jinsy. Grymt. Oliver. Mean face. Ni ser ut som Hagos. Per. Söderström. Här. Det här är laggrejen. Nils. Jag kommer filma er ett intro. Det är alltså final.